Sorort och tvångsblandare är utvecklade av professionella och med det bredaste utbudet på marknaden täcker vi alla behov. Blandarna är ergonomiskt utformade och lätta att flytta runt. De är konstruerade med en perfekt balanspunkt och kan enkelt laddas på en lastbil eller i en skåpbil. Alla blandare har teleskopben och kan justeras i höjd. Det betyder att du kan få en korrekt arbetshöjd, men också att du kan montera blandaren till olika skottkärror. Med Sorotto får du det du köper. Om du köper en 120 liters tvångsblandare, blandar den faktiskt 120 liter. Det speciella blandningssystemet blandar snabbt och effektivt. Du kan lyfta av blandhuvudet utan att använda verktyg, vilket gör inte bara underhåll och rengöring enkelt, men också att byta till blandarmar med gummiskovlar. Utan vilken del som helst kan ersättas separat, vilket innebär att du sparar på servicekostnader. Vi har utformat blandarna så de gör ditt arbetsliv enklare och säkrare. Som murslevhållaren, det extra eluttaget på de stora blandarna. Och Sorotto Dust Controller, vilket tar bort upp till 80% av det farliga dammet. Den ska monteras på insidan av locket. Då kan du och dina folk hålla sig friska och arbeta i så många år som Sorotto tvångsblandaren kommer att göra. Sorotto har utvecklat, testat och tillverkat maskiner i Danmark i mer än 30 år. Tvångsblandarna används över hela världen och klarar alla väder och arbetsförhållanden. Sorotto tvångsblandare. Be original. Buy original.